Kör upp. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Destroyer Alive. Avsnitt nummer 175. 175. Och idag ska vi faktiskt prata om ett ganska intressant ämne. Jag känner väl att vi kanske är lite trötta på att snacka om Kiss-turnén nu. För det har varit väldigt mycket prat om det. Om naturliga skäl. I och med att det har varit som det har blivit som det har blivit. Med avslut och så vidare. Mm. Men idag ska vi faktiskt prata om vinylbootlegs. Och vad vi har för förhållande till det. Och hur liksom saker och ting blev som det blev, kan man säga. Och då ska vi ta grundlag i denna. Precis. För 1989 så kom ju boken, den svenska boken Still on Fire. Och där fanns det ju en väldigt, väldigt fin bootleg-diskografi. Och jag tror faktiskt att det är en av de första gångerna som det gjordes en bootleg-diskografi överhuvudtaget. Som sagt, den här kom ju 89 och jag tror nästan inte det fanns någon förteckning över bootlegs innan det. Det känns inte så i alla fall. Och både jag och Mattias är ju liksom lika gamla. Vi var 12 år 1989. Så för min egen del, så när jag såg den här boken så, och diskografin, så öppnades ju en helt ny värld för mig. Jag visste ju inte vad bootlegs var överhuvudtaget innan jag läste den här boken. Liksom. Jag hade fullt upp med att samla liksom vanliga skivor med Kiss då. Och så helt plötsligt så öppnades den här världen och man såg massa fräcka. Det var Takes Tokyo, det var Blitz London och det var Stone in Paris och Fried Alive och alla möjliga. Och det var liksom skithäftigt. Samtidigt så var det problemet för mig att var hittar man de här? Det var ett problem liksom. Och den första vinylbootläggen som jag köpte, det var Still Crazy, Göteborg 88, som Magnus precis visade. Den dök faktiskt upp året efter, så dök den faktiskt upp i en lokal skivaffär, konstigt nog. De var inte kända för att sälja bootlegs, men där fanns den. Och då köpte jag den. Och det blev liksom början på mitt bootlegsamlande, om man säger så då. Så att, men då vill jag fråga också, framförallt Magnus och Nils, vad har ni för förhållande till, ni är lite äldre än vad vi är, vad har ni för förhållande till vinylbootlegs? När kom de in i ert liv? För min del så var det, du hade en butik som låg på Karl Johan som hette Innova, som hade bootlegs. Mm. Och det var, det är 86-87, tänker jag, hvor det plutselig var sånn at det var rimelig lett å få tak i ting. Men det jeg husker jeg hadde vel noe fra før innbildet meg. Jeg hadde Light Years Ahead og Stone in Paris, husker jeg. Det var de første jeg fikk, men da vi virkelig begynte å kjøpe, så husker jeg var typ den sånn Fancy Fair og Fancy, hva heter den andre igjen? Fancy Mix. Fancy Mix, og den der, er det Council of the Elder, den heter, den med Gene, og hvor det er Aldi Warrior-demonen på, og sånn. Og den første... Music from the Elder. Ja, Music from the Elder, og så den der Vinny-bootleggen, hvor det er alle de Warrior-demonene på også. Det husker jeg, de fire kjøpte jeg omtrent samtidig, og det kan... Det er vanskelig å si akkurat, men om det var 86-87 eller et eller annet sånt, tenker jeg. Det var akkurat når jeg var ferdig på slutten av gymnasiet, husker jeg. Mm. Og Magnus da, når fikk du liksom reda på at vinylbootlegs fanns overhovedet? Ja, men nu när man börjar tänka efter det här så skulle man nästan kunna skriva en bok om det eller ha ett helt avsnitt av det, om det. Alltså jag får gå tillbaka till NMLIS-konserten som var på Skandinavien 84. Och ganska snabbt efter det så fick jag och min kompis Morgan reda på att det var någon som eventuellt kände någon som hade konserten på kassettband. Mm. Och jag 12 och ett halvt år lyckades få fram det här telefonnumret och ringa till en person som min kompis Morgan, han hade en syster som hade pojkvän som kände någon som kände någon. Och jag fick alltså telefonen till de som spelade in de här konserterna. Alltså i Göteborg så finns det en del botläggare, alltså som är professionella inspelare av och ser till att det blir botläggs.
om man ska vara helt ärlig nu 40 år efter. Så att ganska tidigt fick vi en kopi, eller vi fick låna ett band så att vi kunde kopiera den här Skandinavium-konserten. Och i samband med det så fick väl vi reda på, i Göteborg så fanns det 5 olika butiker som sålde bootlegs som man kunde åka till. Så att faktiskt väldigt, väldigt tidigt, alltså redan 85, så när jag inte ens har fyllt 13, så köper jag ju mina första bootlegs. Det går så himla fort, och det är väl, jag kommer inte ihåg vilka det är, om det är Stone in Paris och det är Göteborg 84 då, alltså den här då som jag köper. Och sen så är det väl Leicester, tänker jag, på Licky Tapp-turnén då. Det är väl de tre som så svaret på Alexanders fråga är att jag kommer in i det ganska tidigt, och sen så har jag fördelen att bo då i Göteborg där man är kreativ och ser till att det kommer till bootlegs, och det finns flera såna här begagnade affärer. Man säljer både begagnat och nytt, och då är ju de här bootlegsskivorna är ju bra pengar för de här stackars skivbutikskillarna som nu är facit i hand. De kan ju inte gjort mycket pengar, men Sen ska det sägas också att många av de här vinylbootlegsen var ju många svenskar som låg bakom också. Ja. Så att så var det ju liksom. Så att det var ju många svenskar som låg bakom de här som kom på 80-talet och alla de här. Animal Eyes, Licked Up-konserten och de här liksom. Det var ju många. Ja. Var det inte japanska? Nej men och jag menar, jag lärde känna ganska snabbt många av de här som var professionella inspelare, som alltså nästan fick uppdrag att åka iväg och gå in på konsert och ställa sig i mitten på parkettgolvet och spela in de här inspelningarna. Så att jag, nu killgissar jag lite för jag har inte riktigt kollat upp här, men en hel del gjordes från min hemstad, och det var sådana som var kreativa där. Men nå ska det sägas att det var väldigt vanligt att ta upp konserter den gången alltså. För det bara som så kompisar jag mig när vi var på Iron Maiden och Black Sabbath i 83 och Kiss i alla konserterna i Drammenshallen, så var det som oftast en av kompisarna våra som hade med sig kassettspelare och tog upp hela, för det kassettspelarna var mindre än det nästan fotoapparaterna var, så det var lättare att få med sig. Vi hade jättebra upptag av Drammen 1984, men poängen att de upptagna är borta för länge sedan och sånt. Det är ingen som har dem längre, sånt. Ja, men så var det. Det som var skillnaden här var ju att några var professionella och gjorde det mycket. Sen blev ju inte allt bootlegs också, utan det blev ju inspelningar, blev ju något man bytte och kunde sälja. Mm. Så allt blev inte så att det hela, att man tryckte upp det på vinyl och sålde det var ju nästa steg, om man säger så. Ja, det var det. Och det jag minns, det var ju att det var ju attraktivt för de här second hand musikaffärer. Alltså det var ju inte så att de sålde topplisteskivor, utan det var ju gammal musik och begagnat och lite nytt, och så fanns det lite hemligt då bootlegs, och med bootlegsen kanske de gjorde 75 spänn ner i fickan då, om vi pratar mitten av 80-tal, och det är rätt mycket pengar från att få. Det var mycket pengar. Ja, men istället för, ja, men jag måste säga att skivorna kostade 125, jag kommer inte ihåg exakt vad de kostade, om de kostade 125, 150, 175 någonting sådär, det var det prisen var. Och jag menar, deras begagnade skivor och det de sålde, det kostade ju mellan 30 och 70 kronor kanske då, så att det är klart att när någon kom och fråga, här kan du sälja, här får du 10, vet du, Asylum, vad heter den, enkel, A Step Ahead exempelvis. Jag menar, kommer någon och här har du 10x,
Och så hade han bara ett framme hela tiden. Alla de här butikerna hade ju det, så man var ju, man var ju livrädd inför helgen. Eller, det var väldigt spännande, för man samlade ihop pengar på något sätt, och så åkte man in varje helg och så kollade man om det hade dykt upp någon ny bootlegs. Så att så är det. Nej, men det är härligt med kärlek. Och då ska vi gå över till Mattias nu då, för att vi välkomnar Mattias till det här avsnittet som har varit med oss förut, och han har ju då en väldigt stor samling med bootlegs, så vi tänkte vi skulle gå igenom lite bootlegs från då framförallt använda den här Still on Fire-diskografin som någon form av mall, och sen så ska vi djupdyka i några bootlegs som vi tycker kanske är lite extra intressanta. Så att jag lämnar över ord och bild till Mattias just nu. Ja, vad snällt. Ja. Nej, men jag själv började samla bootlegs någon tidigt 90-tal blev det för mig, och jag hade ju en kompis där som hade extremt mycket bootlegs på den tiden. Och så därför blir det naturligt att man börjar samla bootlegs. Så den första jag köpte var på skivmässa i Jönköping. Om inte minns helt fel så var det Scratch, Bite and Kiss. Och Live in Australia som mina första bootlegs. Alltid fascinerats över det här med bootlegs. Och precis som Nils, så det var det första jag ville få tag på var ju Fancy Fair, Fancy Mix, Music from the Elder. Få tag på demos. Det var extremt kul. Men ska vi börja och kolla lite i boken då? Ja, vi kan börja. Hur det ser ut. Ja. Och den första där är ju Wicked Lester. Demos. Det nu ska den fascinerat mig nog jävligt, för den gången jag såg den så hade jag ju inte hört det Wicked Lester grejerna. Och jag tror faktiskt aldrig jag hört den vinylen där i det hela. Det första jag fick tag i var den första versionen som kom på CD, vet du, hvor de står og holder lysen av det. Just det. Ja, men er det samme versjonen som er på den, eller? Något osäker, jeg skal erkjenne, men det er så at den her finnes jo i olika etiketter også, som vi kommer til, jo. Den her er blå-aktig. Bare for et tag sen så kjøpte jeg faktisk en til her, vet, som er gul-aktig, lite sådär. Men det som jag hoppas man kan se här, det som jag står skillnaden faktiskt här nu när jag la dem jämt och andra, är att mitt första ex som jag köpte för 30 år sedan någonting är det skiljer faktiskt lite i omslaget här vid. Man kan se det ena är lite ljusare, lite mörkare. Ja, men det ser ut som det ena är upptryck av det andra. Det kan säkert vara så. Men sen så finns det ju även här att det kom ju även, det har även kommit lite reprints på den här. Och en av de som kom där på 90-talet någon gång, mitten tror jag. Ska jag hitta det på skivmässa Jönköping, men talar som att den här hade kommit. Det är den här. Ja, det är första jag fick på vinyl också. Ja. Och den här är på röd vinyl också. Det var ju jävligt häftigt. Ja, jag har svart. Där är den var det står Kiss Army bak på, är det inte? Nej, den här är bara en helt vanlig etikett. Ja, men bak på coveret. Ja, precis. Det kan nog stämma, ja. Vi ska öppna här, vi. Det var sjukt länge sedan jag öppnade och kollade på den här. Ja, precis. Ja, precis. Ja, för det menar jag är samma kilde som på den första CD:n omtrent. För den du så vitt du hör att det är ett land tatt upp från ett land bond, hvor det, du hör lite igenom av musiken som är på baksidan. Som väldigt väldigt fjärnt. Sen finns det ju även en återgåva på den här med pappersinsatt. Ja. Också på Rockwell and Good med samma skivor, för att de har ficklat lite skivor över och gjorde en ja, för så tror jag det har varit många gånger, att man har tryckt upp skivor och som har tryckt upp ett omslag, men de har fått skivor över som man inte har något omslag till, och de har bytt omslag. Och det är därför som en del av de här bootlegsen finns med olika omslag för samma konserter, om vi pratar live-inspelningar. Ja, men precis. Och jag är extremt svag för pappersinsert. Jag tycker det är 100 gånger snyggare än alla bootlegs som kommer nu för tiden. Old school. Old school är det bästa. För jag bläddrar lite här, vet. Vi ska se här. Och det för oss egentligen till
min favorit egentligen. Och den första bootleg, det ska vara den första bootleg som kom, och det var ju Friday Live. Och den kom ganska, alltså, ganska tätt in på den här, de här kom på 70-talet redan, ska vi säga liksom. Ja, ja. Eller hur? Ja. Det här kom ju runt 77-78 ungefär, någonting sådant. Och den allra första utgåvan som kom där var ju en var ju på färgvinylen. Att det finns ju, de allra första som kom var ju färgvinyler. Och där finns det ju en uppsjö, det finns ju 10 olika färgvinyler på den. Det finns ju 3 olika röda, 3 olika blå och en grönaktig också. Och detta är en av de som är röd. Mm. Med lite, med, det finns ju mer svart, den här har inte så mycket svart i sig. För de är ju sjukt snygga. Men är de från 70-talet, är de alla i färga, eller är det kommit senare? Och... Nej, det ska vara så att de som kom allra först 70-talet var färgvinylerna. Okay. Efter det så kom de svarta vinylerna. Sen finns ju dessa, denna finns ju i många olika färger på omslaget, finns den här ju. Mm. Mm. Väldigt många. Jag tror att jag har nog bara 6-7 olika. Något sådant. Men det finns ju hur mycket som helst. Det som är häftigt med den här skivan tycker jag då, det är ju, dels så är det en legendarisk spelning, och den fanns ju ut, alltså även om man inte hade chans att köpa en sån här skiva, för den dök ju inte upp i och köpa sådär, så fanns den på kassett, alltså som man hade ju, jag hörde den väldigt tidigt, den här spelningen. Sen är det också lite häftigt att man har valt det här namnet då på skivan då. Paul Stanley säger ju Friday Alive i något av mellansnacken här, att man har varit lite vaken och gjort en titel på skivan också. Alltså det finns, det är någon form av kärlek när man skapar det här. Ja, för att det ska man ju också säga, ja. När alla de här vinylbootlegsen har skapats genom åren, så har ju folk varit jävligt kreativa och hittat på roliga namn och liksom så här. Mm. Det är ju lite, det är ju rätt festligt faktiskt. De har ju valt, ja, omslag och allting och sådär liksom. Och en del är ju väldigt mycket klipp och klistra, men en del är ju faktiskt ganska väldigt, ja, snyggt gjorda för att vara så gamla. Ja, jag kommer ihåg första gången som jag fick tag på Friday Live. Jag köpte mitt första ex av en kompis här från Göteborg faktiskt på den tiden. Och fick hem den och bara lyssnade på den, tittade på den. Det är så otroligt snyggare på så många sätt. Mm. Jag vill egentligen rätta Alexander där från början där. Jag måste ändå göra det, jag som är lite äldre här då. För mig var ju Shout It Out-boken var ju min ingång. Det var ju, den kom ju något år tidigare. Med alla de här vinylbootlegsen. Och då var ju alla sidor i svartvitt. Så för mig, när den här boken som vi nu utgår ifrån. Det är ju den andra bibeln, om man säger så. Den första bibeln kom ju något år innan. Med, så här är det ju några nya bootlegs. Alltså några gamla bootlegs. Som för min del känns nyproduktion. Alltså som i min värld inte är lika mycket värd som originaluppslagen då från den här Shout It Out-boken som jag försökte hitta här nu. Men Friday Alive, en legendarisk bootlegs, absolut. Mm. Vi går vidare. Nästa har vi Light Years Ahead. Och här är ju faktiskt ett riktigt snyggt och klassisk bild på den här. Mm. Ja, otroligt lite snyggt så, också. Man gör lite Superman grej där, kan man säga, att man går in i en telefonkiosk och kommer ut som någon annan. Men precis det jag nämnde då, den är ju, det är en ny alltså den kom ju så långt efter. Den måste ju kommit precis innan den här boken kom ut. Mm. Men det är, jag husker för min del, så det jag syns var problematiskt med att jag sleit med en del med de bootlegsene, för det är sånt, du ändrar med att inte köpa allt, för du syns det var så jävligt dålig ljud på en del av det. Så det var, du har liksom, jag tror första bootlegen jag köpte som jag syns var skicklig bra, som jag var förnöjd med att köpa en bootlegs, det var Stone in Paris alltså. Mm.
Ja, den var magisk. Men den är ju riktigt bra ljud. Ja, ja, men ja. Det är liksom, du ska, när du går och betalar 3 gånger så mycket ofta som en vanlig LP-skiva den gången, så var det liksom jävligt kjipt att få något som det var jävligt dålig ljud på. Men när kom den här boken? Kom den 89? Eller var 89 kom den. Ja, kom ja. För att det var ju så här att jag minns här nu att runt 88-89 så kom det så många nya bootlegs från förr i tiden. Alltså det kom från 1980, det kom den här som du precis visade och så där. Det var ganska kul som samlare då. Att helt plötsligt fick man chansen att köpa bootlegs som var från sminkperioden då. För det som egentligen kom de sista åren, det var ju från de senaste turnéerna. Så att helt plötsligt runt 88-89 så dök det upp tryck. Man gjorde nya bootlegs av gamla konserter. Mm. Jo, men jag kommer ihåg själv när jag började köpa var att jag ville ha de gamla, jag ville ha 70-tals bootlegsen, för att de här från 80-talen, de fanns ju överallt då ju. Ja. Men nu är det faktiskt så att mycket av de 80- och 84-bootlegs, de är ju faktiskt svårare idag att få tag på en Friday Live. De finns liksom överallt på ett annat sätt. Många av 80-tals bootlegsen är faktiskt svårare att få tag på idag. Ja. Men det var ju runt den här perioden så kom det några från Masked-turnén och det kom, alltså det kom lite här och där sådana här som för min del känns inte lika precis som de du nämner här som är de äkta bootlegsen om man säger så. Men då går vi vidare, Mattias. Ja, alltså nu kommer vi till en till som var då på den tiden var ju stört och möjlig nästan att få tag på, tyckte man. Det fanns ju i Record Heavens katalog fanns ju den här om man stod och suktade efter den. Och det är ju First Kiss in Long Island. Mm. Mm. Och den har ju också den kommit i dels olika labels och olika omslag på insattpappret också. Det här är ju sånt som är en sån favorit. Den är enkel, ett vanligt insattpapper. Inget massa luller, utan det här är ju assnyggt i min mening. Mm. Då ska vi säga också att det finns faktiskt, jag har ju träffat på ganska, inte många kan jag inte säga, men det finns en hel del personer som samlar på allt möjligt som har med Kiss att göra, som inte bryr sig om bootlegs överhuvudtaget, för de anser att ja, men det är bootlegs liksom, jag vill ha det officiella som Kiss har gett ut. Så att bootlegs, det är inte jag intresserad av överhuvudtaget. Såna personer jag har liksom träffat på. Men i min värld är det jag tänker, det är ganska främmande så. Jo, och om då First Kiss var svår på den tiden, så var ju den här betydligt värre att få tag på. Det är ju Second Kiss i Long Beach. Mm. Wow. Och även den finns ju i olika varianter på både pappret och på label också. För de skivorna såg man ju aldrig förr när man var på skivmässor och såna grejer. De fanns inte. De var helt, de existerade inte. Enda stället som jag såg dem på då, det var ju Record Heavens katalog. Som just var liksom det. En bibel på den tiden. Mm. Vad har vi sen då? Hur ska vi se här? I katalogen, i Still on Fire, så är det ju Destroys Anna, va? Blitz London. I många olika utgåvor. Ja. Den här är inte med, den ligger där mellan också. Den här tycker jag är snygg. Ja, just det. Den kom någon gång i slutet på 80, var någonstans där, jag tror. Tror det. Mm. Ja, 88, 89, 80. Ja, den kom. Det var också en av de här nypressarna. Det bildet där är en poster för en av de tyska, jag husker inte vem av de tyska bland. Nej, ja. Jag har det. Det är väl samma sak som den här Simons Meteor, va? Den här när han har facklan där på omslaget. Den kom väl också. Den kommer ungefär samma tidsperiod. Vi kommer dit. Ja. Mm. Men nu tar vi Blitz London istället. Ja. Och då har vi, detta är ju den första då. Det är ju en, detta är Japan-varianten av den. Wow. Och även den finns ju en 5 olika omslag då. Färger på omslaget. Mm. Där är läckert rosa. Snygg label här bak också. Sen så kom den här, var då när det började komma i många olika varianter.
Just det, det är den riktigt klassiska. Mm. Ja. Ja, riktigt snygg. Ja. Sen har vi, nu ska vi se här. Den, även den finns ju såklart då i olika färger. Här har vi en gul. Mm. Sen, och detta var ju då originalutgåvorna. Sen kom ju då lite återutgåvor på detta. Och då var ju bland annat den här en av dem. Ett A4-papper. Mm. Som idag är faktiskt extremt svår. Görs det några fake-kopier? Alltså kommer det ut sådana... finns det ut... bootlegs på bootlegs på de här gamla... Ja. Det finns ju vissa sådana counterfeit på vissa bootlegs. Jag har någon sån fast det är längre upp sen i åldern. Mm. Sen är det här också en jäkligt snygg. Mm. Också en återutgåva. Ja. Ja, just det. Snyggt. Men det, sen, det finns som... ju, sen runt 2010 någonstans så släppte de ju många av de här och gamla igen i den här cartoon-serien hette de väl, tror jag. Ja. Just det. De släppte First Kiss, Friday Live, kom hur mycket som helst. Så här finns det även såna här väldigt enkla varianter på den här. Men det var omtrent samtidigt som de där Godfather-boxerna kom på CD, då. Det kan så vara, ja. Jag har ju aldrig samlat CD, men det är mycket, mycket möjligt. För jag har ju stort sett 90% av det jag har av bootlegs är ju på CD, för jag är sån... för mig när det gäller bootlegs så är det egentligen, bortsett från någon klassiska och ett par av de nya med jävligt bra ljud, så är jag liksom... Ja. Vinyl för mig är stort sett ljud, och de gamla blir mer sån där... Ja, vad kallar det? Ja, det är så goda minnen. Så det är mer att se på än att höra på ofta. Ja, ja, jo. Ja. Sen, en som inte är med i boken är ju... jag tror inte den är med i boken. Är det inte? Det är ju Lunchbox. Just det. Ja. Så nog troligtvis kom tidigt 90-tal, tror jag faktiskt. Ja, ja, men jag tror många av de här kom ungefär samtidigt. Alltså, det är ju någon som har blivit produktiv här och... dratt igång en business här på att sälja vinyler, och det gäller ju att hitta vägarna ut var man kan sälja dem och så. Sen kom min favorit här sen då, och det är den här. Yeah. In Paris, ja. Ja, den har man lyssnat mycket på genom åren. Ja. Och denna finns ju i flera olika varianter. Här är med grön text. Mm. Ja, det är den jag känner där. I den rätta versionen. Ja, det är... Sen har vi den röda. Detta är samma utgåva, man säger så. Det är den jag har. Jaha, då har du den. Då. Jag skulle faktiskt kunna tänka mig att ha den gröna. Jag har ju sålt mina bootlegs. Jag skulle gärna vilja ha den igen. Vad mycket jag lyssnar på den på kassettband i skolan. Man hade lektion på högstadiet. Struntade vad läraren sa. Satt och lyssnade på den här. Så rått ljud. Den versionen var den första Stone Paris som jag köpte. Detta var ju en USA-utgåva. Gick det här som förr? Jag vet inte om så är på riktigt. Man ska säga så. Men detta är en återutgåva på dem. Det finns en uppsjö återutgåva på den här. Det finns den här. Med vitt omslag. Mm. Och det finns även den här. Med blått omslag. Mm. Finns även i ett grönt omslag. Och sist men inte minst den här med ett gult omslag. Mm, okay. Nu när du visar upp dem, jag tänker på den första, den här gröna. Visst var det som en tidning? Alltså, det är väl, om du tar ut den så är det som ett... Ja. Men det är du på så många. Det är... Så, ja, det är de. De viks... Där viks runt. För det är inget precis... Kolla, jag kommer ihåg. Jag har inte haft den här på... Men det är 30 år, 29 år. Det är mycket av det som är som så, akkurat som japanska stora obir. Alltså. Ja, precis. Ja. Så kan man säga. Men det är det här som är tjusningen för mig med de här äldre bootlegs, om man säger så. Ju. Men för enkelheten mig, i det.
Ja, men för mig är också ljudet på den här Paris är ju helt magiskt bra också. Alltså det känns ju som en live-skiva fast riktigt live, om man säger så. Det är så jäkla rått, så himla bra. Och det här är den sista utgåvan som kom någon gång för, jag vet, många år sedan nu också. Paris Rock City. Ja. Man ser ju var loggan kommer ifrån. Det är väl Unholy... Den sista utgåvan är ju nästan en CD-version på Destroyer-boxen. Jag tror den här kom tidigt 00-tal och sånt. Jag tror jag köpte den på skivmässa i Göteborg runt 02-03 tror jag, men jag är osäker. Någonstans där tror jag. Sen har vi en riktigt klassisk sen efter det. Om vi ska gå in i boken här så är det Destroys Anaheim. Ja, det är ju riktigt klassiskt. Som verkligen är en sån som man kan se precis överallt, känns som ibland. Ja, speciellt den med Jean på omslaget. Ja, den köpte jag relativt tidigt. Ja, den hade jag ju, men jag har den inte längre nu, men jag husker inte vilken färg jag hade på den här. Nej, jag hade ljusblå hade jag, tror jag. Men den finns ju typ i 12 olika varianter på omslaget ungefär, skulle jag tro. Så här har vi en grönaktig. Är det en som är gul då? Ja, det finns gulaktigt också. Här är en blåaktig. Ja, för jag inbillade mig att jag hade en som var gulaktig en gång i tiden. Jo, vänta, jag har den här. Jag får se här. Det här är svartvinyl också. Här är också en blå-röd. Här är en grön. Och de här finns med olika labels och olika pressningar också. Här har vi en gul. Ja, det är den jag hade. Och de här finns med färgade vinyler också, va? Ja, det är det som är. Så de svarta här är ju rätt. De finns ju nästan överallt. Om man säger så, går på skivmässa så är det alltid någon som har dem. Men sen finns de här då också på färgad vinyl. Och de är ju lite marigare att hitta. För de finns ju på lilaktig vinyl och rosa vinyl. Ska vi se här. Får jag öppna lite. Det här är så himla snyggt. Det här är också ett sånt fräckt namn och bilden. Alltså man får fram det här farliga med Kiss. Alltså, ja, men alltså när man såg den här Jean-bilden när jag satt och kollade den här Still on Fire. Man blev helt förälskad i den här skivan. Liksom. Mm. Alltså, det var så rått och det var så liksom... Det var så... ja, men det var så häftigt. Mm. Här har vi en av dem. Just det. Snyggt. De är sjukt fina. Så för mig var det ju självklart en speciell känsla när man såg en konsert i Anaheim 2019. Alltså Anaheim har lyft med genom hela Kiss-historiken som en jäkla coolt namn på en stad. Eller vad man ska säga. Destroys Anaheim. Men då går vi vidare. Jag får piska på lite här. För att, du får vänta lite. Ja, men det som också är häftigt med att alla de här bootlegsarna som vi går igenom är tryckta i den här boken, det är ju att för oss så blir ju det här på något sätt fakta. Det är det här som är grejen. Det är de här som är äkta på något sätt. Men det är ju så mycket på grund av att du sitter i den boken och sett på och drömt om att ha skivan och sånt. Exakt. Ja, det har vi. Just det. Den del av det. Ja. Men det är liksom... I det ögonblicket du fick soundboarden av hela konserten så var liksom det ändrade upp som eye candy efterpå sånt, för du har mycket bättre versioner att höra på som finns sånt. Ja, men precis, och det är väl en av problemen idag. Jag menar, idag skulle någon behöva ge ut en bootlegs tidning alltså, tänk dig med alla här, för just nu så det är så svårt att sortera in när det dyker upp gamla konserter och alla de här boxarna och sånt där. Det hade varit häftigt med en bok om alla. Mm. Ja, det hade varit fantastiskt verkligen att ha en bok på samtliga. Precis som det finns andra där det finns med singlar och med vanliga pressar, om man säger så hade det varit underbart att ha en på alla så att man förstår. På allihopa och sådana, ja. Ja, och det hade varit snyggt om det stod också när de gavs ut och sånt där. Jag menar, det är... Ja, för det har man ju ganska dålig koll på egentligen exakt när de kom. Ja. Utan det,
Och sen är det roligt också när man tittar på de här gamla bootlegsen, så är det ju en massa påhittade skivbolag eller det så här, du vet, de har skrivit en massa roliga namn och det är allt möjligt. Jag har inget bra exempel nu, men det finns ju alla möjliga så här. Ja, men ta Stone, eller ta den här, din första, den är väl gjord i, den är, ja, jag ska se här om det står, jag för mig här att det står någon, det, på någon av de här skivorna står det alltså. Ja, jag har fått fram med det står andra mig nu i alla fall. Och där, för där kom ju lite återutgåvor sen också ju. Just det. Mm. Bland annat den här. Och den just här det. Finns också i olika färger på insatt pappret där vid. Ja, precis. Made in France, ja. Sen har vi den här återgåvan. Den är snygg. Med stadion på. Jävligt snygg. Just det, ja. Jävligt snygg. Sen så kommer vi även då del 2, för det är ju inte hela spelningen som är med på part 1 ju. Nej. Och då kommer det såklart en part 2 också. Den finns bara i svart vinyl, men även den finns ju med massa olika färger. Ja. Omslaget. Snyggt. Och sen så finns det även en dubbel faktiskt här, finns också. Den är jag, den köpte jag ganska tidigt. Ja, den köpte jag tidigt, den dubbel. Ja. Ja, men det var ju en sån sen version skiva som gjorde, kom ut 88 eller något. Den här kom ju däremot 90-tal. Den här kom någon gång mitt 90-tal ska den ha gjort. Den köpte jag när den var helt ny. På blå vinyl. Och tryckt omslag istället också då. Just det. Ja, snyggt. Det är ju häftigt här när de använder de här ikoniska bilderna på Kiss. Som Kiss själva inte använt på några de hade kunnat använda alla. Alltså, tänk så mycket bilder som Kiss har tagit under sin karriär som de aldrig använt på vet du, singlar eller alltså är ni med? Alltså Kiss har ju nästan alltid använt samma bilder de har på sina skivsläpp har de använt som singelsläpp. Alltså här hade inte hela vägen, men de hade kunnat använda de här New York-bilderna och lite, alltså det är mycket de aldrig använt Kiss. Ja, men det är på grund av att du vet varför. Ja, de har inte ägt. Ja, poängen är att varje gång de har haft i fotosession så har de gått in och så har de, vi ska ha de bilderna, och så har de köpt rättigheterna till de bilderna, så har de inte haft rättigheter att bruka de andra bilderna, så har de, men de andra bilderna har blivit köpt och brukt i blader och sånt som vi har gått vant till poster liksom. Yes, sen så om vi ska gå vidare då. Då har vi en sån riktigt tung jäkel sen. Som också var en sån här man drömde om på den tiden. Det var ju Mammy All Crazy Now. Japansk. Ja, just det. Den är snygg som fasen. Ja, den är ju en riktig tuffing. Den skulle och den finns ju två utgåvor på den. Finns ju en Japan förresten, om man säger så. Och även en från Taiwan också. Står det Taiwan på spinen här. Och det var också en sån här omöjlig skiva, kom jag ihåg, när man växte upp där och började leta bootlegs och sånt. Den fanns inte liksom. Vilken spelning är det? Är det... Det är ju Tokyo... Vad blir det nu igen? Är inte det 77? Måste är det 77? Jo, det är jo för fasen. Ja, det är det. Ja. Nej, 77. Ja, men, ja precis. Ja. Så det är det ju. Ja. Står ju i boken. Kan man titta i den? Ja. Nej, men det är ju självklart att det är den. Ja. 77, ja. Jag blev bara... Vad har vi för mer roligt som kommer nu då? Ja, men sen har vi ju lite Takes Talk efter det. Det är också klassiker. Det är också jävligt fräck. Ja. Och ja, den kommer ju... Det finns ju hur många färger som helst på den. Men de är snygga. Det här är ju en av de mest... Eller de här är de klassiska, de här... som du visar upp här nu. Det är usch. Shit. Det är sådana man blir glad över. Är det? Ja, det blir man blir glad bara av att se dem. Den här är inte med i boken, den här, men detta är ju Live in Japan är det här. Också jävligt snygg. Ja, just. Det är en cool bild på Jin där. Ska ha kommit runt 85. Där. Den här är inte heller med. Vintage Kiss. Ja. Ja just det, den så det står Live Japan 1980 står det på den här. Precis. Den köpte jag ganska tidigt, vet du. Jag blev så förbryllad över det där, för att jag trodde att det stämde ett tag så där. Det tror man ju när man är liten så där, men sen
ja, kom jag väl fram till att de spelade inte alls i Japan 1980, så det var en sån där grej som, ja, var konstig. Nej, sen så har vi också en här då, detta är ju Sneak Attack. Wow. Efter det. Los Angeles, Precis, och även här finns ju då i flera olika. Den är ju riktigt snygg alltså, man bor ju, man blir nästan tårögd när man ser den. Ja. Återigen, grymt namn, grym bild. Ja. Ja. Det är världsklass. Ja, de är snygga. Och den här finns det också i färgvinyl. Det finns ett antal olika färger på den här. Jag har en i dagsläget här. Och de är väl skitsvåra i färgvinyl, eller hur? Ja, de är inte helt lätta. Den är då lila. Kul. Just det. Och extremt jävla tunn är den faktiskt. Alltså den är... Mm. Alla de här klassiska bootlegsna hade man ju på kassettband, även om man inte ägde dem. Man satt och trånade i de här böckerna efter de här och läste varenda allt som stod om dem och önskade att man hade dem. Och så lyssnade man på dem på kassettband i alla fall, som tröst. Ja, men lite så. Det här var ju sånt man liksom, det var ju därför det var så kul att gå på skivmässor förr och tiden. Det var det här man letade efter liksom då, när man... kom ut, ska se, vad har vi nästa här? Då har vi ju Kiss Cartoon. Detta är också en favorit. Ja, den är också fräck. Den är riktigt fräck. Boxen här, vad? Och den finns ju flera olika färgomslag och sånt. Den här är väl blåaktig. Den. Mm. Vissa av de här kommer ju också med pappersinsätt i sig. Tryckt på olika, som ett tidningsuppslag nästan. Tryckt ibland i olika färger. Ja, den är snygg alltså. Och den här gröna, den just det. Ja. Och här i så är det ju, här är det ju, detta är ju Sneak Attack och Blitz London, den här är det ju. Mm. Just det. Och då är det säkert det här klassiska, de har säkert fått över, utan jag vet, men de har säkert fått över skivor. Och sen, vad ska vi göra med de här? Istället för att slägga på samma omslag igen, så gör man en ny förpackning till dem. Liksom. Så att det är, det är säkert man, det är så man har gått iväg. Liksom. Och jag minns det här att vissa av de här skivorna... Alltså jag kände ju lite folk som hade bootlegs och sånt här. Men vissa av de här som Mattias visar upp hade man ju aldrig sett på riktigt. Man visste inte ens, kan de här finnas på riktigt? Eller som luras så för att de... De var så fanns. Svåra. Ja. De fanns inte bland vanligt folk. Nej, de nästan bara fanns i ens drömmar på något sätt. Liksom, så fanns de. Det låter ju knappt, men det såg det faktiskt lite. Sen efter det så har vi en Kiss My Axe. Mm. Också en klassiker. Man vänder blad. Ja. Och det här finns ju olika varianter på det här, där, beroende på hur vilka som är första och andra tryck på det här. Först, detta tror jag är andra pressningen, man säger, det andra trycket man har gjort, för här är färgen lite sämre. På första trycket så framgår vissa saker lite mera. Och det har jag sett skillnad på det. Mm. På den här så finns det en väldigt omtalad andra utgåva på den, som också gjorde. Och det är ju War of Worlds. Som är här. Och det är väl en skiva som nästan inte finns, eller hur är det med den? Ja, men lite så är det väl. Jag köpte den här för väldigt många år sedan, gjorde jag. Nej, men det är också en sån skiva. Det finns ett antal bootlegs som är som typ inte finns. Fast de finns ändå, på något sätt. Fast de finns ändå, ja. Vad har vi sen? Vi kan se, vissa är inte med, vi kan ta med dem här. Här har vi ju... Detta tycker jag är en snygg, jag har alltid gillat det här. Det är ju Simmons Meteor. Ja, det var den jag nämnde förut, ja. För den köpte jag också ganska tidigt i mitt samlande. Den tyckte jag var skitsnyggt, det omslaget liksom. Det var det man liksom gick igång. Och den här finns ju då med lite olika labels på. Det är två olika, man ser dem så bra nu. Men det finns två olika labels på första utgåvan. Den kommer även i en rosa vinyl sen. Ingen som syns här, men det här är en rosa vinyl. Det finns en till svart vinyl med annan label på. Och sen kom det även en återutgåva på 90-talet i vit vinyl på den. Mm, coolt. Där finns det fem olika av, om man ska ha samtliga.
Jag känner mig som en gammal sur gubbe här. Den kom väldigt sent. Den kom 88 eller någonting. Så att för mig tycker jag att den känns för mig som alla de här nya skivorna som kommit ut. Det spelar ingen roll. Men man sätter sina egna regler. Jag menar, om jag var inne i marknaden 86 med bootleg, så tycker jag ju, alltså, man bestämmer sina egna regler på något sätt här. Mm. Så. Ja, så är det. sen har vi en sån här klassiker igen då, som dyker upp här nu. Det är ju Ego Set a Stake, eller hur? Ja, men precis. Exakt. De är rätt fräcka, tycker jag. Det... Mm. Ja, för det som är det tråkiga, eller vet du, nu går vi från 77 och så kommer vi in till 80. Det som var tråkigt, det var ju att det aldrig fanns någonting från 1979 på vinylbootlex. Alltså det var ju... Det är lite konstigt faktiskt, kan man tycka. Allra första som släpptes, jag tror detta var en av de första som kom tidigt 10-tal, tror jag, så här, runt 2010. Det är den här. Ja. One Night in an Empty Arena. För ni, och sen så kom det ju även... De här kom ju också på den tiden. Från Swinging Pig. Mm. Detta är ju betydligt senare. Men det, som Magnus säger, det kom, fanns ju ingenting från 79. Nej. Det som är intressant också är det ni som tittar och lyssnar på, som kommer ihåg hur det var för när man samlade på de här kassettbanden. Det som också var speciellt, det var att det fanns ju inga 79-konserter med bra ljud. Alltså nästan alla andra turnéer under hela karriären fanns ju, det är radioinspelningar och det fanns bra publikinspelningar på diverse, men just 1979 så var det var skräp rakt över, det fanns ingenting. Och det som gjorde att det blev en förändring, det var ju när Largo kom på video. Mm. Det var den första inspelningen som var lyssningsbar, för det här var alltså, har man en 1-10 skala på, egentligen har man 1-5 skala, så låg ju allt på 1 eller 2 då, 1-5, alltså på ljud på 79, så det det var bara sidospår. Yes. Ska vi gå på, då går vi på en riktig snygging då. Det är ju Egos at the Stake, som är en Japan bootleg. Wow. Den är snygg som satan. Det är ju Wembley 80 detta. Ja. Den här finns ju också återutgåvor som kom senare, men de har vi inte med. Mm. Däremot har vi riktiga releaser. Då heter de ju Egos at Stake. Just det. Den här. Jag satt på stak alltså. Och sen har vi den här utgåvan. Just det. Mm, inte lika kul, men häftig. Sen har jag alltid den här är en favorit som jag alltid har verkligen älskat. Det är den här Money Bag. Ja, den är så rå på något sätt. Den trånar jag väldigt mycket efter när jag satt och bläddrade i Still on Fire. Och den har ju den på baksidan där. Ja. Jag är faktiskt fortfarande inplastad. Jag hade flera olika ex, men jag behöll en som var inplastad. Vad har vi sen? Ja, sen får vi gå till på. Just det, sen är det ju faktiskt en som är med på bild, men inte är lägger de där. Som inte står i text, men på bild så är den med. Och det är Talk ju to Me. Talk to Me. Ja. Just det. Detta var också detta är också Wembley 80. Ja. En av de allra första jag köpte på en skivmässa. Och den första jag köpte var ju på, nu ska vi se här. Ja, det var ju min väg in till Wembley 80, att man kan köpa den. Första utgåvan, den ser ut så här. Mm. Första utgåvan är på svart vinyl. Och sen så finns den då även på, här igen, det röd vinyl. Mm. Alltså inte rötta kanske. Mm. Och det var det man trodde fanns i många år. Sen så finns den här också på en blå vinyl. Och de kom samtidigt alltså, så det är bara att den var så svår så det var man... Ja, de kom väl exakt när och hur dök upp vet jag inte, men de gjorde den blå vinyl fick jag ta på bara för några år sedan faktiskt. Den har jag liksom, jag har suktat efter i många år. Sen så... Ja.
Ja, nej, det... nej, men när du visar upp de här bootlegs så bör man ju tänka tillbaka och få minnen då. Många bootlegs kunde man hitta på olika sätt. Dels att man var ute och köpte och dels att man beställde på vissa listor. Men de här bootlegsen som du visar upp nu, den här... Jag vill minnas att i Sverige fanns det en kille som helt plötsligt började sälja på postorder. Och man blir nästan varje månad matad med nya bootlegs här. Så det är, Talk to Me är bland annat en sån. Askul att få den med en bra konsert. Yep. Nästa då så har vi en bildskiva. Den är en klassiker. Den må vara en av de första jag fick tak i. Alltså. Ja, kan du visa baksidan? Ja. Nej, vi tror inte vi gör det på YouTube. Nej, vi struntar det. Ja. Men det var vi... Du får se den sen, Magnus, istället. Det var kul. Jag ville bara skoja lite. Ni som vet, ni vet. Ni vet. Eller hur? Ja. Och då husker jag på... När vi fick en så trodde... han fyren på baksidan där så trodde alla att det var Bill & Coyne. Ja, just det. Ja, det stämmer. Ja, men han lignade lite på Bill & Coyne. Ja, absolut. Ja. Det måste ju vara något kissrelaterat. Det kunde inte vara vanlig porr, så det måste ju vara något kissrelaterat. Så där var det Bill & Coyne. Ja. Sen nästa, om vi tar på bildväg här då, så är det ju, sen finns det ju en omtalad bootleg också här vid, som är Kiss versus U2, som jag aldrig någonsin har hållit i mina händer. Finns inte på bild, men finns i text här bara. Det är sån Holy Grail man är på jakt efter, såklart ju. Men den har jag aldrig hållit i, dessvärre. Ja, det är halva skiva i U2 och halva Kiss, hör du? Ja, precis. Fan för en mix. Ja. Men den existerar, så det finns faktiskt en kille i Sverige som har den. Ja, jag vet. Absolut, absolut. Den finns på riktigt. Men nästa här är ju annars då French Kiss, är det ju. Just det. Den hade jag också väldigt tidigt. Det är en tidig bootleg som jag köpte. Nej, den är inte tidig. Den är sen. Ja, men för mig var den tidig. Ja. Jättebra. Tråkigt omslag minns jag. Men det var kul när den kom. Bra ljud. Bra ljud som fan är på den. Den finns ju också en återgåva på den från Cornifon Label här vid. Med den här. Coolt. Vad har vi nästa sen då? Live in Australia. Ja just det. Nu ska vi se här. Detta är ju, vi kan ta upp dem. Detta var den första eller andra bootleg jag någonsin köpte, för var den här Live in Australia. Den är cool. Och den finns ju med den etiketten. Och även med en helt vanlig blå etikett också. Mm. Ja, jag försöker sitta här och killgissa här lite här, men den, vet du, det boken som Nils höll upp, Shout It Out. Jag tror att den här boken gjorde ju att många fick upp intresse, och vad som hände var ju det att året efter och innan den här andra boken som vi följer har gjort att det skapas jättemycket bootlegs. Alltså, det är jättemycket som produceras här. Alltså, jag tror ju att marknaden ökar ganska mycket genom att den här första kom ut, att folk faktiskt fick reda på, aha, finns det här? Och så var det lite mun till mun. Och folk måste ju veta att grejerna finns. Ja, och att det finns lite listor som kommer ut med, och att det finns några drivna butiker som har lite postorderförsäljning och sånt där. Så att det har varit lite två läger. En tid när det gjordes lite på måfå, lite här och där, och sen när man helt plötsligt börjar storproducera, och det är det som görs någon gång 88, 89, 90, ja. Nästa sen, också Australien, är ju Firehouse. Den är cool. Och den här finns också faktiskt i två olika på omslaget, hur omslaget är beskuret. På en variant där så ser man lite mer av det här uppe, bland annat.
Mm. Så också den här blir snygg. Rock and ja, roll. Den är snygg. Den hade jag också tidigt faktiskt. Den... Det slår man nu, för om man tittar i den boken som Nils har med, så alla de här, de som visas upp, de är inte med i den boken. Men 1,5-2 år senare så är alla de här nya med. Jag ska bara hämta en ting. Mm. Så att det händer mycket. Mattias, saknar du några bootlegs från den här boken, eller hur? Eller man kanske inte får ställa den frågan. Ja, det får man. Jo, men det är ju Kiss vs. U2 saknar man ju. Och även Unnecessary och Evil saknar jag också. Så är det. Och det här, men, är väldigt svår. Men hvis vi bara pratar i Australia. Ellers pratar vi ju vinyla. Men en ting som är omtrent lika klassiskt när du kommer till Australia. Och där, selv om det är CD, det är fan med den alltså. Just det. Åh, cool. Men det är... Aldrig sett faktiskt. Jag är inte någon... Nej, men det är en av de kulaste med det är inte programmen, men det är eller det är ju där och så mycket annat inne här än bara själva programmet, så är det 4 CD:er och så back. Cool grej. Ja, snyggt. Snyggt. Mm. Var hamnar vi sen då i den här bootleglistan? Ja, men sen efter det så hamnar vi väl, nu ska vi se här, det är några hopp. Vi kan ta med dem här med en gång, för de kommer lite senare. Men vi tar med dem nu lika väl som jag tyckte var roligt att köpa på den tiden. När man började, det var ju Fancy Fair. Yes, ja. Fancy Fair. Ja, absolut. Och även då ja. Fancy ja. Mix. Ja. En riktig klassiker. Jag kommer alltid ihåg att jag gillar alltid den här. Det var bättre ljud på den här för mig. Jag gillade, det var roligare att låta på den tyckte man. Ja, och där är den här. Den är den Ring Dang Dua på, Annika? Ja, precis. Ja, just det. Ja. Det är en gin-demo. Ja. Efter det så hoppas det faktiskt in på Creatures, sen blir det ju. Mm. Ja, och då kommer ju nästan den snyggaste boten av alla som finns nästan. Ja, tycker jag då. Vi tar den här först. Mm. Okay. Vi tar den här först. Detta är Los Angeles är det den du tänker på. Ja. Nej, detta är just det, 8 här vid, Unmasked. Mm. Ja. Just det. Ja, det var också. Men den finns ju i 2 olika varianter faktiskt. Omslaget. Mm. Det är också en riktig kvalitetsbootleg, alltså sen att det är fel bild på på omslaget, men det är alltså riktigt bra ljudupptagning och ja, och sen är Kiss grymma på konsern också, så att Det finns ju den också i en, där vi såg upp den här innan här, Cornerphone, den finns ju också här med den här utgåvan då. Okej. Okay. Mm. Med pappersinsätt. Det kom ju 3 sådana av den här varianten. Och det här är en av dem också, också från Creatures-turnén. Kiss My Ass. Just det. Snyggt. Ja, riktigt häftigt. Sen kommer vi nog fram till här. Sen kommer vi nog fram till en riktig sån här den i alla fall. Den snyggaste botläggen som finns typ nästan i mina ögon. Och som också är en det är väl en trippel också, va? Är det inte det? Ja, det är en trippel. Oj. Ja. Ja, den är det är så snyggt omslaget. Ja, det är så. Och så är det så är det rimligt bra ljud på den. Ja, det är det också. Ja, den här köpte jag när jag gjorde lumpen, vet jag. Mm. Hittade en lista, beställde den och samlade upp pengar. Den här köpte och kom hem där på fredagen, så var den och hämtade ut sen. Det är fantastiskt. Ja, den har man aldrig haft. Och det som är häftigt är ju att Vinnie Vincent är med smink på ett omslag. Alltså, och sen är turnén... Hela, ja, hela paketet. Otroligt snygg, alltihopa. Riktigt magiskt. Sen har vi ännu en sån här liten demo, vad kan vi kalla det för egentligen? Mm. Demoplatta eller inte, men det är ju det här Black Diamond. Just det. Ja, den finns i svart vinyl och även i blå vinyl också. Den fick jag faktiskt i fjol. fick en Akato. Ja. Ja, den är rolig också ju. Ja.
Sen, vad har vi efter det? Sen har vi Kiss Still Love You efter det, va? Ja, det var... Det var också en sån favorit för min del, för den var ju rimligt bra ljud på. Ja. Ja. Också ett väldigt snyggt omslag när de står på tanksen där. Fantastiskt. Ja, men, ja, och här, där får man ju faktiskt, här är ju, det ser ut så här. Mm. Och här är ju labelsen vita, för det följer ju med labelsen man kunde klistra på själv om man ville det. Och även ett insatt papper med den här. Och sen för ett antal år sedan så hittade jag en variant till, där omslaget är något annorlunda. Om det var mattare eller glansare, lite glansigare kan jag inte riktigt ihåg, men det är det skiljer på dem i alla fall. Är det 10 bootlegs jag skulle vilja fixa igen, så är den här definitivt en av dem jag skulle vilja ha igen. Den är riktigt klassisk, den bootlegen. Fantastiskt bra konsert sen, också. Sen kom den även på vinyl, dubbel bildskiva också. Ja. Just det. Ja, det är, Kiss var väldigt bra på den turnén. Ja. Väldigt sen bra. Sen var vi sen då. Det här är en favorit också som en fransk vinyl på röd. Mm. Love Kiss from Hell, den är väldigt svår idag att få tag på. Den är riktigt svår att få tag på idag också. Ja. Ja, den sticker verkligen ut den. Den, den var svår även då. Mm. Sen har vi ju den här, väl inte med i, jo det är de med, byter sida sen gör vi ju, ja. Då har vi ju facelift, yep. De är också festliga faktiskt. Ja, och det här är första utgåvan som kom, den ser ut så här. De är på röd vinyl. Den första utgåvan. Sen ser box likadan ut såklart, men den här ligger det svarta vinyl istället. Jag kommer ihåg när jag köpte den, shit, en box, 3 skivor. Den var ju rätt dyr, vill jag komma ihåg också. Är det Bryssel där den är? Ja, det är Bryssel 83. Ja. Alltså, att annars, jag menar, alla andra är ju skivor. Det här var som en låda. Det var, den är svår att hantera, för man kan inte lägga i den i ett plastfodral, vill jag minnas. Så att, nej, man får lite special för den ju. Ja, precis. Sen kommer en verklig favorit. Det var första bootleggen. Det var första bootleggen jag fick tag i, en konsert jag hade varit på. Ja. Ja, just det. Ja, sen jag hade den. Ja, det är den jag hade, den blå. Ja, den hade jag också. Visst, det blått omslag. Finns med grönt omslag. Det finns ju en sista variant från Brasilien också. På de här så är det ju pappersinsatt. Ja. Den fick också en tryckt från Brasilien, eller ett tryckt omslag istället. Så himla bra enkelskiva. Så, då blir den inte så dyr heller när man köpte den. Den kostade någon 100-125 kronor. Ja, för det var nog kanske det som var problemet när det blev dubbel, eller i vissa fall trippel. Att det blir ganska mycket pengar liksom. Så är det ju. Ja, riktigt snygg. Den har man tittat på mycket, det omslaget, vill jag säga. Och den här är faktiskt med på text bara, så är den här med. Ja. Heavy Metal Holocaust, helt rosa omslag. Ja, det var också en av mina första bootlegs. Det är närmast... detta är Nashville 84 som finns i en uppsjö av olika varianter. Ja. För mig var det nästan Alive 3 under några år, för det var ju en radioinspelning och sen att det var lite pålagt ljud på I Love It Loud och sådär, men det jäkla var bra låtarna är de som är med. All Hells Breaking Loose är med också. Ja. Wow. Hall of Fame som nästa. Ja. Svart vinyl. Finns också en utgåva med färgad vinyl. Bolt. Extremt snygg. Jag hittade det ganska hyfsat nyligen faktiskt. Det är inte heller så himla... Det är ingenting man springer på sådär varje dag direkt. På det sättet. Hur springer du på dina vinyler då? Är du ute och går? Jo, ren tur. nästa här nu som kommer, det är en sån som man ratade på den tiden. Man tänkte, det är en sån här 84-bootleg. Den är ju ingenting att ha. Och den skulle man verkligen köpa på den tiden, för det är den här.
den är svår idag. Den är riktigt svår idag och riktigt jävla cool är den. Ja, så jag syns det kommer alltid har varit jävligt kul. Ja. Ja, det är fantastiskt igen, verkligen. Vad vi sen kan ta Nashville-plattorna ser ut så här, Live in Nashville. Mm. Just det. Det var också där lite kom det också en nyutgåva på den här kom också mitten på 90-talet också i en sån splatter-vinyl. Påminner lite om Hall of Fame faktiskt gör den vinylen. Mm. Jag tror alla de är väl lite nyutgåvor i de tre eller. Och sen har du väl de där så kommer de med Hell Riders och den här Live in Boston, fast det inte är Boston eller vad fan det är för något. Och det finns ju lite varianter på det där. Ja, men precis. Vi kommer dit här nu. Vi får se här. Vi får in nästa. Vi kan ta den här. Här har vi ju Boston. Har vi här. Jo. Mm. Och sen är det ju... just det. Här är det. Hell Riders. Och det är en EP i det här. Om inte ser Gallio, det är det ju. Faktiskt. Det är inte så många låtar på den. Nej. Sen har vi en Japan bootleg igen. Också väldigt snygg. World Tour 84. Ja. En dubbel sådan. Ja. Long Beach. Ja, den har man väl haft. Ja. Long Beach. Mm. Sen vi byter sida så går vi på också en hyfsat svår då. Whites of their Eyes. Den har jag faktiskt. Mm. Ja, den hade jag också. Den var riktigt fin. De är ganska mariga, många av de där Animal Eyes-botarna faktiskt. För att de var också sådär som man såg överallt förr. De var på sig skinnmässor och sånt. Men de är svåra idag att få tag på alltså. Många av dem där. Men sen efter den då, sen kom det också en utgåva då som är... från Whites of the Eyes som är en re-release om man säger så egentligen då, det är ju den här War Machine. Mm. Ja. Den är svår. Också som man letat efter länge, men den är ju jävligt snygg tycker jag. Inte Japan. Många sätt var Japan, det är inte en Japan-bot detta. Vad vi sen? Beware Impostors. Det är Mark St. John med på den faktiskt. Ja, är det Ipswich eller vad är det? Jag tror det. Ja, för det va? Där. Ja. Jo. Och jag tror det va. Och så lite enklare Beware vad heter den där? Live at the Gaumont rätta just det. Ja, just det. Mm-hmm. Återigen så är det lite fascinerande hur man har kommit på alla de här titlarna till skivorna. Jag tycker jag är lite häftigt det där att de har varit lite så här fyndiga och hittat på roliga namn och så där och. Ja. Sen har vi då Hit Wembley. Hit Wembley. Snyggt. Och så en som är fantastisk på så många sätt. Det är ju... ja, den har jag. The Only Come Out at Night. The Only Come Out at Night, ja. Den har jag filmdeles. Ja, med en booklet till den här. Bra ljud på den också, om jag ser helt fel. Den här är ju... där har vi den ju. Ja, här är ju den här... den här är ju legendarisk över hela Kiss-världen. Alltså den här bootlegsen, alltså... den är omtalad den är ju fantastisk på alla sätt och vis, den är ju otrolig, vad ska man säga, nej men den är ju helt helt fantastisk, det är ju kom den återutgåva. Ja. Men kom den på CD för den kom på LP? Nej. Inte. Nej. Jag måste komma på CD många år efter va? Nej, men när kom den första gången? Den här kom ju ut där på 80-talet ju. Ja, är den i första? Den måste kommit ut. Ja, den är det. Okej. Okay. Ja. Den måste kommit ut. Den här kom runt 85 ungefär. Mm. Ja, men jag tror att han kom på CD så jävligt länge ett år sedan. Ja, men CD kom ju massa år senare. Det är väl inte. Jag hade CD-spelare i 86, ja, så var det inte någon. Oj. Ja. Ja, ja. Ja, du är ju tidig. Du. Ja, verkligen. Men om vi tar då återutgåvan, också snygg. Från tusan. Mm. Med Mark på.
Och sen finns det även en till återgåva på den här. Ser ut så här. Just det. Enkel pappersinsatt. Annorlunda. Nej, för jag har The Only Come Out at Night i på CD i sån fatbox cover, och de fatbox coverna kom stort sett på 80-talet. Efter det så okej. Okay. Ja, men är det den där sminkat omslag? Nej, det är samma som det Split Top. Okej. Sen har vi Göteborg sen. 84. Mm. Det är också en klassiker. More Metallic Mayhem. Ja. Och där är ju omslaget är ju taget från den här boken då. Mittuppslaget här då, för den delar ju så här då. Och då ser man att den här är delad. Mm. Och här då har man ju hävdat att den här är made in France då. Mm. Och det är ju en enkel skiva. Däremot den här, Live Without a Net, är ju en dubbel. Den kom ju några år senare. Alltså, ja. Den här kom ju ut så fort de kunde få ut den efter koncern. Men den här kom ju, tror jag, lagom till 88 eller något sånt här. Och jag har fått en autograf här av Gene Simmons här på den. Det var lite kul. Har du skrivit den själv eller? Den signerade du innan här ju, när vi började. Ja, precis. Ja, men här var det Happy Frog... Ja, det är alla möjliga som går ut den här. Men ja, det... Så du menar ju att 90% av alla Gene-autografer på eBay är Magnus som har skrivit. Ja, det är det. Ja, men det är det. Säg inte det till någon bara. Sen har vi en som betyder mycket, väldigt mycket för mig, som är Scratch Biting Kiss. Mm. Det är den allra första boken jag köpte. Wow. Den tror jag aldrig har sett för det. Nej, vilken är det? Det är Lucerne 84. Ja, det är det. Jag för mig att det står... Ska se vad det som står på baksidan här vid. Special thanks to the Kiss Army International that started off right after this great concert back in 1984. Ja, just det. Just det. Snyggt. Står det faktiskt här under här, men den måste kommit någon gång till 90-tal. För här står det: this album is dedicated to your car and everybody who's fighting with cancer. Okej, så den kom efter det. Mm. Ja, 91 någonstans ska den ha kommit ungefär. Mm. Yes, sen går vi vidare till vad har vi sen då? Ja, vad har vi sen? Vad har vi sen? Där. Sen har vi ju ett antal stycken som hör ihop egentligen här. Det kommer egentligen tre på raken här som vi hör ihop. Det är ju Dress to Kill. Mm. Det är väl Svolle, ja. Svolle. Ja. Och den är enkel. Och sen en dubbel här med Jungle Fever. Just det. De är inte lätta idag heller. Det är, de är de hade jag sin. De hade jag signerade och sålde. Sen har vi ju Blows Your Head Off. Den har också signerad, hade jag. Ja. Mm. Part 2. Det var kul om det är någon som lyssnar på det här som har den som du visar nu signerad, så är det min gamla skiva. Mm. Apropå. Sen har vi Heavens on Fire. Med Paul på omslaget. Part 1. Ja. Lite kul sen med en sminkad Gene. Ja, jag hade bara sett Gene där. Paul tror jag dök upp senare. Jag tror den var enklare att få en Gene. Ja. Sen har vi ju Kiss and Tell. Ja, också en svår jäkel. Och en svår jäkel idag alltså. Ja. Mm. Vi har en dubbel sen, Facelift. Facelift, ja. Nej, Fitz like a glove. Nej, Fitz like a glove med, förlåt. Ja, blandade, ja, exakt. Det är samma glove, layout som Facelift, typ. Mm. Ja, exakt. Sen efter det så hoppar vi in i andra sidan då. Då har vi ju Barbarize. Ja. Det coverar allt.
Det har alltid irritert meg, det coveret, for det er akkurat samme bilde som er på... De har laget en sånn best-of av de to første Judas Priest-skivene som heter Hero ja, Hero, og det er akkurat precis. Samme bilde. Yeah. Det... Jag kommer ihåg, när den här kom. Och här är en återutgåva sen. Mm. Jag kommer ihåg när den kom och man kunde beställa den från någon lista. Då, och jag är med... Jag gjorde till med ett eget omslag, dum som jag var. Jag var inte så gammal då, på den. Det var dumt kanske, men jag avskydde det. För det kommer ju även några kyss. Ja, du kommer väl till den alldeles strax, tänker jag. Mm. De här herrarna som kysser varandra. Ja, det, ja precis. Ja. En riktig klassiker. Den kommer lite längre fram här. Sen har vi ju, den här är inte med. Detta är Kiss My Ass. De finns i svart vinyl. Mm. Det här är ju till och med. Ja. De är coola. Ja, den är snygg. Och det finns en på samma album på rosa vinyl istället. Mm. Den har vi en. Den här är extremt bra ljud på, det är inte så. Animal Live. Ja, mm. Den, ja just det. Snygg. Den är snygg. Mm. Den är fruktansvärt smart uppbyggd, just det här. Man använder Animal Live-skivan och så lägger man på livebilder och så kallar man den Animal Live. Riktigt cool bootlegs. En som inte är med det här i, som väl kommer lite senare sen, det är ju... Vi får se här. Den här kom väl inte fast när den kom riktigt, men det är ju Live in California. Ja, just det. Den är också ganska svår faktiskt. Det är en svår, ganska svår skiva. Ganska, ja, och sen finns det även en annan variant då, där det är Brasilien-press stället. Mm. Billigt lite på omslaget, lite mer annat beskuret helt enkelt. Man kan se här uppe att den här, vad ska man säga, kättingen, kedjan som är här uppe syns mer eller mindre på olika. Mm. Ja. Jag tror den bilden kommer från någon sån här kalender som Kiss gav ut 86. Ja, år. Det kan nog tänkas. Mm. Sen har vi en favorit. Kissing in the Pink, Japan. Ja, också en riktigt svår botläggare att få tag på. Den trånade jag mycket efter också när man såg de här böckerna eller tidningarna. Riktigt cool. Jag tror att det kommer senare sen. Vi tar dagen nu. Back in the Groove. Ace. Mm. Men det husker jeg var så jævlig kult. Jeg husker første gang jeg, du hørte på den, tenkte jeg, hvorfor helvete kunne ikke de første A-skivene låte like kult som bandet låter der? Sen har vi en, hva heter det? Asylum sen, ja. Ja, just det. Walking Around the World. Just det. Mm. Och det är inte den känd, det är den minst kända av Asylum-botarna som... Som är gamla så. Du kommer ta fram två till som man har sett mycket ja. Mer. Ja, dels är det den här som det väl är extremt dåligt ljud på jag för mig i alla fall. Det är ja. Jag Step Ahead. Men den, det var en sån skiva som fanns överallt när man var på skivmässor ja. På 90-talet. Så fanns den. Den här, den kom ju, jag kommer ihåg, den kom ut ganska snabbt den. Så det var ganska häftigt att kunna... Precis när Asylum-turnén var slut så hade man den. Däremot den här är ju lite morgare. Ja, den här är riktigt snygg. Ja, också en Japan bootleg. Ja, riktigt. Silent Hill 2 86. Mm. Man brukar snacka med en bootleg som fanns i alla fall. Jag ska se här. Precis överallt. Så var ju den här. För den här är också en som man gjorde i Sverige. Den här fanns precis överallt för 50 spänn typ förr väl. Ja, den fanns överallt. Den har jag faktiskt hört jävligt mycket på. Ja. Så jävla ful. Då har vi en Ace till. Rock ja, det är, också, till det är också, också en skiva som fanns också överallt. På mycket skivmässor och sådana grejer så såg man den. Nu är vi faktiskt klara med boken om man säger så. Det är vi. Går väl upp till det jag tycker är intressant. Upp till 90 och då har vi ju den här favoriten här som Magnus pratade om. Det är Kiss of Death. Ja. Oh ja, och den finns ju en uppsjö med olika omslag och färgvinyler. Stackars där. Magnus, sin favorit. Den finns i, ska se här. Det är röd vinyl, grön vinyl, clear vinyl, blå vinyl. Mm. Och sen även faktiskt en återutgåva sen med ett annat typ av omslag. Varför inte? Ja.
Men om det fanns ju, det var ju extremt. De fanns ju överallt. Alltså man vill vilken nästan konsert inte var detta nu igen? Påminn mig. Är inte det någon sån här St. Paul eller någonting? På ja, det är det. Ja, det är det. Ja. Men de fanns ju överallt. Det var nästan som man liksom blev trött på skiten när man såg dem där, för att de stod och vända back ungefär på när jag var med. Ja, så är det vissa färger som de andra tog på. Ja. Sen har vi den sista då, japanska bootleggen som är Kiss Our Back. Den är snygg. Ja. Vad har vi mer? På den här tiden. Kamikaze Kissing. Ja. Just den kommer man ihåg. Med en japansk cape på baksidan. Ja, men vad bra ljud. Precis, även här har vi samma sak. Guns N' Kisses 2 är detta. Mm. Men den finns ju även i en vi ser, vad är det någonstans här? Bildvinyl. Just det. Nej, den har jag sett från del 1 och del 2. Just det. Jag har lite frågor här nu avslutningsvis också här strax. Här. Jag vill fråga dig lite så, och kolla snyggt. Ja. Mm. At Budokan 88. Mm. Då har vi den Kiss the Girls and Make Them Die. Ja, det är en klassiker. Och, ja, den köpte jag tidigt. Ja. Den fanns också överallt. Mm. Den med Paul var ju en radioinspelning från Ritz 88. Mm. Så den var ju svinbra ljud på, som jag ihåg. Det var ju Sen har vi, som är jävligt rolig här egentligen, det är ju, ska vi se här, inte den. Det är de här egentligen som kom här, detta är Monsters of Rock. Mm, Schweinfurt 88. Och sen så är det den här boxen, där man får med en Maiden, en Kiss och en Anthrax. Men den släpptes ju även som i en singelvariant här. Okej. Okay. Just det, bara Kiss. Ja, eller ingen. Men när vi hade kommit upp till 88, så då begynte bootleg-CD:n att komma samtidigt som vinylen i så fall. För det, jag husker jag fick tak i, jag menar det var omtrent samtidigt, den där popcover-utgaven av Budokan-konserten. Den kommer omtrent samtidigt, tror jag. Sen har vi också den enda argentinska bootleggen. Crazy Nights 1988. Mm. Oh, den kan inte vara lätt. Nej. Sen har vi ju Magnus favorit här. Still Crazy. Ja, just det. Ja, men den är ju, det är en klassiker. Den är man ju uppväxt med liksom. Och det var ju min första Kiss-konsert, så att den var ju cool att man kunde gå och köpa en vinyl på sin första Kiss-gig liksom. Det var en cool grej faktiskt. Den är ju på svart vinyl, men sen så finns det ju även ett antal ex och den här där det ena är svart vinyl och den andra vinylen är grön. Ja, jag har svart. Så lär man själv. Och den finns även när den är svart och den andra vinylen är blå. Och den saknar jag idag. Mm. Ja, men det jag gillar med den bootlegsen här, det är ju att man har gjort lite koppling till Crazy Nights-omslaget. Sen har man använt Kerrang-bilderna som var med i Kerrang. Asylum, ja. Mm. Ja, och sådär. Så att, är det snygg. Sen har ju Mattias en riktig smällkaramell att bjuda på nu. En återutgåva av Still Crazy. Ja, precis. Och det är den här, Kissing Time. Va? Den är extremt svår att få tag på. Ja. Och på tal om det här med counterfeit, jag pratade om innan, counterfeit på bootleg, så har vi en här faktiskt här med. Så är det där Round and Round, Göteborg 88. Detta ska då vara en counterfeit på bootleg, säger de. Ja, det är häftigt.
Sen, jag tänkte bara avsluta med en snabb favorit som fanns på den tiden, som var fram till egentligen runt, oh, för inte så jävla många år sedan det började spottas ut bootlegs som fanns, så var det ju den här, A Crazy Night With Kiss. Och den här var ju faktiskt, det var den enda som fanns då med full on cover på den gången, på den tiden ju. Ja, just det. Kul. Just det, den är ju cool. Den köpte jag på CD faktiskt. Det är nog en av dem. Mm. Jag, när man tittar på din genomgång här så får man en massa känslor och så här, och kommer ihåg. Jag ser ju som sagt tydligt när man börjar producera bootlegs igen, och kvaliteten på pappret är ganska blank. Alla de här nya bootlegsarna är ju glansigt papper. Det är inte de som görs före 86, är inte så här med glansigt papper. Alla nya bootlegs, som man nu får säga det, från 88 och framåt, är ju med glansigt papper och har en viss bättre kvalitet. Sen är det ju också, många av de här bootlegsarna gör man ju med vilje fel. Man vill ju stava fel ibland, och man vill ju ha fel information för att på något sätt komma runt att folk ska fatta att det inte är officiellt. Och sånt här. Man har faktiskt ett par bildskivor också. Så jag missade. Det är ju Live in Hell. Mm. Och sen så även här är snygg, Double Runes Rule. Just det. Sen kom det även två stycken boxar också på 90-talet. Vilken ordning de kom, jag har dålig koll på. Men dels är den här, 20th Anniversary, soloskivorna. Ja. Och även den här Solo Live. Ja, den har jag. Just det. Den har jag sett i skiva för. Han kom någon gång där mitt 90-talet, jag tror väl. Magnus, du hade några avslutande frågor till Mattias. Ja, men jag har här. Jag ska försöka. Hur har värdet förändrats genom åren på de här bootlegsarna? Har de höjts mycket? Ligger de kvar? Alltså... Ja, men om man säger, alltså, det känns som att om man tar som Destroys Anaheim, så kostar den nästan i pengamässigt, eller så, så sätt, samma nu som för 30 år sedan. Så, va? Den har ju ändrats så sätt. Va? Men sen är ju 80-tals bootlegs idag är ju ibland ofta svårare att få tag på och dyrare än vissa 70-talare. Mm. Utan det var så att många valde inte att köpa dem, och de har blivit stående och liknande. Men själv så samlade jag bootlegs fram till ungefär 2010, det som kom runt då. Inte så mycket dagens bootleg. Nej. Vilken är din, om du har topp två, alltså vilka är dina två favoritbootleg som du har här av de här som vi har gått igenom? Ja men just Friday Live är ju fantastisk i sig. Alltså den är ju det på alla sätt och vis. Varför? Sen är det klart man älskar War Machine. Friday Live, det var ju en sån som dök upp tidigt som man ville ha liksom. Och första gången fick tag på en sån i färgvinyl. Stod på mitt dåvarande arbete och en kompis ringde och sa, fan, jag får tag på sån här nu till mig i färgvinyl. Det var ju som shit. Det är så enkel. Jag gillar liksom enkelhet. Hellre enkelheten med ett insatt papper i en bootleg. Hellre det. Men det är nog en all time favorite. Alltså den är snygg. Sen är ju War Machine extremt häftig, och 10th Anniversary Tour, de är snygga som tusan är de. Mm. Verkligen. Mm. Det är svårt, att bara ta två stycken. Ja. Sen har jag en dubbelfråga här, eller i två delar. Alltså, vad tycker du, vad gör en bootlegs perfekt för dig? Och har du någon konsert som du skulle vilja haft på bootlegs som saknas? Alltså om du får drömma, vilken konsert i hela karriären? Ja, men jag ser perfekt bootlegs. Ja, men jag ser enkelheten i det. Istället för att prockla på det ska vara masker och det ska vara genom 3D. Jag ser ju hellre ett enkelt pappersinsätt på dem. Precis som de släppte de här Swinging Pig-varianterna för plus 10 år sedan de började komma. De var ju snyggare, det var ju kul igen, för de var mycket enklare. Men jag tycker alla spelningar som man varit på är kul att ha.
Jag tycker det är fantastiskt att de släppte Garden 19. Jag vill gärna ha Garden från förra år såklart, eftersom man var där. Alltså allting man har varit på är kul att ha på vinylbootleg. Jäkligt mycket. Ja, men det håller jag med. Helt enkelt. Hur förvarar du dem? Du har lite blandat. Är det stående så att du kan stå och bläddra? Ja, men de står i lådor just när jag är där, för jag har inte plats på annat sätt. Så att de står i lådor. Klassiska skivlådor här. Så man kan faktiskt bläddra i dem, kan man göra. Ja, lite magligt. De är ofta staplade på varandra. Ja. Är vi kanske... Ja. I stort sett klara med den här episoden då. Det blir ett ganska långt avsnitt. Det blir det. När vi håller på. Vi har sagt flera gånger när vi har hållit på med den här podden att ja, vi försöker hålla ner det lite idag. Och det, sådär, men sen så blir det att det liksom rullar på ändå. Men jag känner väl att det är intressant. Ja, men det är ett intressant samlområde där, tycker jag. Det är det. Och som jag sa förut, så är det, har jag träffat på en del folk som inte är intresserade av bootlegs överhuvudtaget, utan de känner att det är ingen officiell kissgrej, och då ska vi inte samla på det. Men jag tycker det är ett skitcoolt samlarområde, tycker jag det är verkligen. Jag syns också det, men jag har ju liksom ett helt annat bootlegs för mig är huvudsakligen lyd, så jag är sån där det är liksom det som är det har varit det stora för mig är sån där typ komplett Godfather på CD liksom, och där har du liksom cartoonboxen, och så du kan säga som alla dessa klassiska upptagna med de bästa ljuden, det får du nästan på CD, men det är också mycket det som har blivit recirkulerat på vinyl efterpå igen. Det var ju väldigt många som under 90-talet sålde av sina vinyl bootlegs ju och började samla CD istället. Det var extremt många som gjorde det. Ja, men exakt. Sen ska du säga också att Nils älskar CD. Han älskar CD, ja. Ju Nils. Så att Jo, men du kan säga sån där 80% av det jag köper av musik är LP allikevel, så jag är egentligen lika glad i bägge delarna, men jag bara vi har bäst möjlig ljud, samma sörn vad det är liksom. Ja, det är klart. Det var därför man började köpa bootlegs. Det var ju för att man ville lyssna på spelningarna. Det var därför man köpte bootlegs ju. Ja, men så är det. Jag känner så här att sjunka in och sitta och titta på den här bootlegsuppslag, det är ju helt fantastiskt. Och jag tror jag talar för alla här att man skulle vilja göra. Jag funderar, kan man inte göra någonting? Tänk att göra en Destroy en tidning med alla år för år på något sätt. Jag vet inte om man kan göra alla på en gång eller om man delar upp det och köra specialnummer. Faktiskt, alltså tänk er själva bara sitta och gotta sig och titta och bara wow och lite drömma, men också få en helhetsbild, för någonstans tycker jag det är ganska komplicerat nu, för det är så spretigt på något sätt. Det finns alldeles för mycket, det är det som är problemet. Jag menar, tänk bara alla från Animalize-turnén, alla från Asylum-turnén, alltså, och ja, varenda, ja, det hade varit snyggt, så att borde någon ta tag i. Jag tror vi slår sammen påsarna, och så dör vi. Tackar Mattias för att han var med, och ser vi trevligt. Keep on kissing. We are the